kollaborativa arbete framöver och skapa möten mellan alla medborgare. Det är de mötena vi sitter här med, att vi ser kraften i mötet mellan människor. Och det är det som är drivkraften i gastronomiskt samtal. Vi tror på mötet mellan människor. Vi tror det kan förändra världen. Och en som också tror att det här mötet kan förändra världen, det är vår hedersordförande Mattias Dahlgren. Tack snälla. Varsågod. Tack. Tack. Ja, först och främst är det väldigt roligt att se er här allihopa. Tredje året då som vi är här. Några nya ansikten. Hjärtligt välkomna till dem. Jag vill förklara mötet öppnat. Gastronomiska samtal här i Nyköping 2015 för öppnat. Som juryns ordförande då det här året så är det ju väldigt kul att se att utvecklingen har varit väldigt positiv. Och det blir väldigt spännande ikväll att se vem som står på prispallen. Sen så en annan sak som som är viktigt, det är initiativ. Vilka initiativ kan vi ta framåt för att bli de vi blir eller vill bli? Jag tror att vi kommer ha spännande dagar här tillsammans och jag ser fram emot att få vara med om det.